Idag ska jag göra januari favoriter och känna en hel awareness så snabbt den här månaden har gått. Jag har typ inte ens hunnit göra något, så jag har inte så många favoriter, men jag kan ju visa det som var lite favorit. Jag ska bara visa en grej. Eller jag menade att jag skulle hämta en grej som jag glömde ta med här, men nu har jag allt. Först kan vi ju börja med den här jäveln. Gwen Stefani for Urban Decay. Och jag snälla ut en bild på den här på Instagram. Jag bara, oh yes. Jättemånga bara, alltså det är bara svarta ögonskuggor. Jag bara, oh lord. Man ska ju såklart öppna den. Så kan man se då hur de ser ut. And this is how they look. Jag visade dem här min senaste haul. Men nu har jag använt den. And I can tell you, I love it. Jag har använt den varje gång jag har varit på fest på senaste tiden. Ni ser ju, alltså alla är väldigt användbara förutom typ de där tre som kanske inte jag är big fan av. Men alla andra är helt jävla wonderful. Alltså när jag är helt, ja, det går så jävla snabbt att man ska sminka sig. Alltså en del skuggor, alltså men det är verkligen kvalla på ögonskuggan som gör hur det blir. För jag har, någon gång om man har tagit en som är dålig skugga, alltså då har man suttit, alltså jag skojar inte om jag säger att jag har suttit en timme och bara försöker blända, men det går inte. Men den här, 2 minuter, det är done. Alltså jag älskar den här så mycket. Skitbra. Det var det. Och att den är snygg och fin och glam. Sen har jag något som jag inte fattade vad det var när jag köpte det. Så jag fattade inte hur jag kunde köpa det. Men nu i efterhand. Ja, men jag känner så här. Man skulle typ kunna byta ut en familjemedlem för att alltid ha den här i livet. Clinique Anti-Blemish Solution Clinical Clearing Gel Gel Action Purifante Purifiante. Jag vet inte vad det är för språk, men det borde ju vara engelska. Och den här, alltså jag visste inte vad det var, men sen då läste jag så här. Ja, men man ska stå så här på ett tunt lager på hela ansiktet twice a day after cleansing, eller spot applicera, alltså spot apply ifall man har något annat liv om blemish treatment. Varning, bara på utsidan. Man får inte ge den till barn och man ska inte svälja det, då ska man få till doktorn. Så det är det som står om den. Och jag har provat att ha den på en finne. Alltså morgonen. Morgonen efter. Oj, jag tror jag kolla tänderna. Morgonen efter och de var helt borta. Alltså det var... Ja, och jag har även haft ett finlager på hela ansiktet också, och det är drömmen. Drömmen är det här. Så jävligt bra, kan verkligen rekommendera. Sen har jag återgått till en som står mig nära hjärtat. Essie Saint-Tropez. Och den här, den var min förra, alltså favorit förra våren och även i sommaren. Och nu känner jag bara, ja, men nu får det fan bli vår. Så jag har redan börjat på lite vårtema, gå såhär mot nude. Ni ser nude and nude and I love nude, känner jag jämt. Alltså jag älskar nude. Färg, alltså. Jag älskar svart också, men nu har man som varit svart här typ ett halvår. Så nu vill man vara lite nude. Och det här är ju skitfin färg på naglarna. Perfekta nude-kulören, verkligen. Och det här är från förra året, så det är något som håller sig skitbra också. Älskar Essie, det är... Bra kvalla för pengen. Sen har jag ögonbrynsfärgen. Och förut hade jag brunt. Färgen brun. Nu har jag brunsvart. Det var någon som tipsade typ mig för ganska länge sedan. Bara, men köp brunsvart, att den är kallare än den som bara heter brun. Och så bara att man har den på lite kortare. Och jag hade inte... Alltså det var jättelänge sedan jag färgade ögonbrynen. I somras gjorde jag det ändå ganska så här kontinuerligt. Första gången jag gjorde det var innan jag skulle få till PDOL. Med någon känd kille. Och tänkte jag bara, men gud, jag kan inte vara där utan ögonbryn. Så tänkte jag bara, men jag färgade ögonbryn. Och jag bara, wow, en ny värld öppnades när jag färgade ögonbrynen. Så, men sen har jag så glömt bort det på senaste tiden. Jag har inte färgat på länge. Sen så kollade jag i spegeln och bara, men gud, I look like a fucking alien. Och så färgade jag ögonbrynen. Och alltså, ja, det är verkligen, det är så himla bra. Man känns mer bekväm när man är utan makeup. Och jag tycker även att det blir enklare att fylla i ögonbrynen när man sminkar sig. Så det går mycket snabbare för man ser som var stråna är och vart man ska vara och måla och så. Så det är verkligen ett tips. Och gud vad jag pratade fort, det vart fan anfodd. Och kostar de här, de är typ 70 på H&M. Och man kan använda det många, många gånger. Det enda som är jobbigt är, man ska ha den som en liten skål så här. Sen ger man i en färgklick, sen ska man röra om med en blandpinne. Och alltså ni som har använt den här,
har ni också stora problem med blandpinnen? Alltså jag måste sitta en kvart bara. Alltså man blir helt jävla slut och typ får kramp. Alltså man ska bara blanda och blanda. Och det är som unblendable. Alltså det är skitsvårt. Så undrar man om det är någon annan som har samma problem. Eller vad fan som händer? Kan de inte göra något enklare vis? Ja, det var det. Sen har jag en till favorit som har varit tillbaka i livet. Benefit skickar den här till mig. Professional. Hello there. Och den här är ju dröm. Alltså det här var typ min första make-up-produkt som jag köpte. Alltså när jag var intresserad av smink. Och därför har den verkligen en speciell plats i mitt hjärta. Men alltså den är ju dessutom helt jävla fabulös. Minimize the appearance of pores. Och det är det den gör. Alltså det är inte bara det att den minimerar porer. Utan även såna här små rynkor och linjer. Den gör även bara babyskärt i hela ansiktet. Så den är helt underbar. Tack Benefit. Ni skickar den här till mig. Made my day and my life better. Sen har jag återgått även det här. Alltså det är många så här som jag återgått till favoriter som jag tar en paus ifrån. Men det är Isadoras Grand Volume. Åh, du är underbar. Det här är vad som borde ligga i Jesus krubba. Skippa Jesus, det är ditt Grand Volume Styler. Alltså för det här är ju... Är det någon som ska ha en lärjunge för det här? Eller flera lärjungar? Jag har en av lärjungarna till den här. Alltså den är så himla bra. Ni såg när jag gjorde min vardags makeup. Då hade jag den här. Och ni såg ju bara vad den gjorde för mina fransar. Ja. It's greatest. Dock gillar jag den inte på underfransarna. Men då har jag en ny favorit på underfransarna. Och det är den här lilla jäveln från Smashbox. Och det här är bara en sån här prov som man fick från Kix. Men jag älskar den här. Ser man? Ja, mina underfransar blev verkligen bra idag. Och på tal om fransar så även de här är favoriter. De här är lösögonfransarna. Och de... Oj, så. Och de är från Makeup Store och kommer i en sån här liten låda. Och det här måste vara typ Makeup Stores nya, den heter Extreme. Och de är helt jävla fantastiska. Fantastiska. Och de var inte så dyra heller. Så det är också en superfavorit. Ännu en grej. Jag har återgått till Well With Teddy. Alltså vi har varit ifrån varandra ett tag. Men har nu sakta men säkert tagit upp romansen och insett att vi hör ihop. Precis som jag och Isse. Nej, ska jag vara. Ja, det är vad jag har idag och ska ha ikväll här. Jajamän. Jajamänsan. Mm. Love it. Sista grejen då. Nej, jag skojar bara. En nyvunnen favorit. Smashbox Contour Kit. Och jag gillar verkligen det här. Oj. Anastasias har mer färger. Men... Ja, nej, jag gillar typ de här mer. Alltså, de är lättare att bilda upp om man vill ha mer färg. Och bronzern är mycket snyggare i den här. Jag tycker Anastasias, den är lite väl orange kanske ibland. Men den här är fucking perfect. Och sen den ljusa, ja, den är också bara... Ja, loving this. Ni behöver inte köpa Anastasias, utan köp den här. De här färgerna är räck och den här är billigare. Så det är också ett tips. Och så behändigare att ta med sig på stan. Jajamensan, då kan man gå och bara hålla i det. Ja, ah, hallå, hallå, den är, nej, oj. Nej, jag skojar med det där, okej. Sen har vi den här, Body Shops Hallon. Och ja, alltså det jag mest gillar den här för, det är för att man blir ju så fucking torr på den här årstiden. Det vet vi alla. Jag ser, jag borde ta på mig nu, för alltså mina händer blir alltid som skrutten bomb, typ. Det är hemskt. Så Body Shop, alltså de hade faktiskt skitmycket rea när jag var där. Och då sa bara, ta tre, betala för två på rean. Så man kan så få en gratis om man köpt tre. Så det var också ett litet tips. Men det stod som att det kunde variera från stad till stad. Stod det där jag läste på lapparna där inne. Så kolla i en stad hur det ser ut. Så jag köpte den här för 95. Det här är inte min favoritlukt om jag ska vara ärlig. Utan jag ville ha coconut. Såklart, för jag älskar kokos. Men coconut kostade 185 och den här kostade 95. Så jag bara, ja, men det får bli hallon. Det är som samma effekt men kanske inte lika extrem underbar doft. Men ändå, ja, sexa. Det är ändå en favorit för att den är verkligen återfuktande. Men det jobbiga är att jag gillar ändå mer body lotionar på tub. För när ni har såna här naglar och gräver i en sån här burk, alltså... Det hamnar en del under naglarna som kan vara svåra att bli av med. Och så får man hudkräm i hela håret sen när man ska röra håret. Så det är lite jobbigt, men... Ja. Sådär ja! Nu
Nu känner jag att det lik förbannat vart en ganska lång video, men hoppas det var kul ändå. Då får ni se vad jag har haft för favoriter den här månaden. Och nu är det februari, sen är det mars och sen är det april och då är det vår. Så jag känner bara, ja, snart är det vår, snart är livet tillbaka. Visst, är vi taggade? Det var allt för mig idag.